Välkommen till Let's Fish Movies julkalender. Det här är en serie som kommer att spela sig i 4 delar. Där ni har chanser med en fin julklapp från Abel Garcia. Jajamän. Och idag är det faktiskt första advent. Så vi börjar med att tända första ljuset. Snyggt. Så, och det här avsnittet kommer vi faktiskt börja med en liten frågestund. Där vi har fått in lite frågor från lite följare på Instagram. Vad är ert PB på gädda och abborre? Du kan börja. Min största abborre jag har fått, den är på 1,2 kilo. Och din? Är 1250 gram. Så 50 gram mer än Fredrik. Jajamän. Och gädda, där har inte jag dragit någon stor alls. Utan min gädda, den vägde upp på 7 kilo. Jag hade tyvärr ingen mått på den för att jag var inte så aktiv inom fisket och visste att man skulle mäta fisken. Men 7 kilo har jag i alla fall i PB på vikt. Det är ingen dålig fisk. Nej. Nej, inte. Jag har den på 9,8 och den var 112 cm lång. Snyggt. Första fråga. Har ni någon förebild inom fisket? Ja, alltså inom fisket och redigering, filmskapande måste jag ju tillägga för att Free Water Pictures, det är de som har fått mig att vilja börja med det här som vi sitter och gör idag, faktiskt. Yes, jag håller med dig, de är bra. Mm. Men inom fisket för mig är det Svartsjonke faktiskt, som är, han känns bara härlig liksom, jordnära, det tycker jag om. Verkligen. Hur kom det sig att just ni två började med YouTube tillsammans? Ska du svara på den? Hur fan startade det? Ja. Du vet nog bättre än mig. Nej, men det vart väl att vi slog våra kloka fiskehuvuden ihop och styrde ihop ett ismeterpass. Och när vi väl satt där och inväntade fällen och vi började filma då och märkte att vi hade faktiskt samma passion för att filma och fiska och ville så gärna göra något större utav det. Så därför sitter vi här idag och har drivit igång den här YouTube-kanalen, för vi vill dela med oss av roligt fiske, bra minnen, bra glädje. Ja, och det var det som gjorde att vi två startade igång där. Så är det. Vad har ni för ripbete? Tänkte att jag kan starta. Jag har två faktiskt. Ett är ju Busterjörg. Jag har fiskat väldigt bra med. Och ett gubbete är ju också MacRubber faktiskt. Jag har fiskat väldigt mycket med. Heta beten. Mina favoriter är ju Westin Swim i den stora storleken, i gäddfärgen. Den här funkar klockrent ända sedan vi fiskade upp i Jämtland med den, så har jag tagit med mig det momentet och får väldigt mycket gädda på den. Och Pig Shad är riktigt bra jig. Även Junior och de större storlekarna i Pig Shad har funkat riktigt bra. Hur många dagar, timmar lägger ni på fisket? Och det är ju inte bara fisket som, det är inte det som tar längst tid egentligen, utan jag fiskar ungefär i snitt kanske 2 dagar i veckan skulle jag säga. Och inte alltid med dig tyvärr. Nej. Av lite olika anledningar. Mm. Familj och vi bor inte så jättenära varandra. Men det är ju redigeringen som egentligen tar upp stor tid också där vi gör. Ja. Det är ju inte bara fisket tyvärr. Nej, exakt. Men hur många timmar och dagar lägger du tror du? Alltså det är mycket. Det är mycket. Alltså bara grundarbete bakom alla filmer och allting, så det är ju många timmar som går åt. Så ja, det är väldigt mycket tid. Alltså ja, det är svårt att säga exakt, men väldigt mycket tid lägger vi ner på det här. Så är det. Vad är det som får att vilja fortsätta med YouTube? Ska du börja så kan jag fylla i eller skriva? Ja, men det som får oss att vilja fortsätta, det är ju faktiskt ni tittare som ger oss så bra glädje och feedback tillbaka. Vi får fina kommentarer, tummar upp på klippen, vi ser att folk prenumererar på oss, ni deltar i våra sociala medier. Det värmer våra hjärtan verkligen att se att det vi skapar för er, det tycker ni om. Och det är det som driver mig i alla fall. Ja, det är ju samma här. Det är ju allt vi får tillbaka av våra tittare, eller att ni kommer fram ute på stan och vill ta en bild eller bara, det uppskattas. Så alla era frågor på Instagram ni skriver, vi tar ju oss tid och försöker svara på allt. Så det uppskattar vi jättemycket. Verkligen. Amen. Vart bor ni någonstans?
Jag bor i Östergötland, i Norrköping. Det är en liten bit ifrån dig. Jajamän, och jag bor i Småland och jag bor i Västervik. Vad har ni för planer för 2021? Ja, det var ju så att corona ramlade in, så att vi hade ju faktiskt blivit bjudna på en fiskeresa till Norge och Catch fiskeresor. Den ställdes in, så den hoppas vi blir av faktiskt 2021. Jajamän. Mm. Verkligen. Supertråkigt. Sen har vi en del samarbetspartners som vi har haft i år, som vi har lite planer med även nästa år. Och sen hoppas vi att vi kan få till även en jämtlandsresa nästa år. Mm. Det var ju sjukt roligt. Det var sjukt roligt. Det här året. Så det är väl det som är planen 2021. Ja. Som det ser ut nu i alla fall. Och fiska såklart. Otroligt mycket. Otroligt mycket. Sista frågan för den här gången. Vad önskar ni er i julklapp? Vad önskar du dig i julklapp, Fredrik? Ja, vad önskar jag mig utav tomten? Jag önskar mig... Ja... Jag skulle faktiskt vilja ha en till Revo Beast. För att jag tycker den rullen har funkat klockrent att fiska på det här året. Och sen ett kralligare spö som pallar lite tyngre beten. Sen är jag nöjd. Ja, vad ska jag säga då? Jag har sagt att jag håller med, så det är samma sak. Men jag säger också faktiskt en Revo Beast till. Sjukt underbar rulle har det varit. Sen önskar jag mig en 10 kilo sedan av tomten i år. Oh. Ja, faktiskt. Jag önskar det lilla, lilla extra i år. En 10 kilos. Sen är jag nöjd. Ja. Amen. Ja, men det var de frågorna som vi har valt ut utav alla som ställde frågor. Så vi tänkte göra så här. För att delta i den här utlottningen av en julklapp som vi har här till er. Vad kan man få för något? Vad är det för julklapp? Ja, vad kan man få för något? Ska vi ta fram den? Ja, gör det tycker jag. Först och främst en t-shirt från, med LFM-loggan på ryggen. Så det är ena priset. Och det andra? Det är en Beast Pro Boat Bag. Jajamän. Riktigt schysst betesväska. Jajamän. Som även innehåller planerbådar också. I kommentarsfältet skriver tre saker som ni önskar er i julklapp. Och glöm inte det, skriv med er Instagram eller en mailadress så att vi har chans att kontakta er om det är ni som lyckas vinna den här julklappen. Då får ni ha en mysig första advent och ett stort tack till Ava Garcia som har sponsrat det här. Så tills vi ses igen, let's fish!